Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Vi lyfter från småbåtshamnen i Hallarum och tar bara en titt först söderut, ut över Hallarumsviken. Och snart ska vi vända mot nordväst och ser då en halvö som sticker ut i viken. Den kallas Hammarbyhamnen eller Hallarumshamnen och var en så kallad bondehamn på 1600-talet och en bit framåt, där som användes för bönderna att kunna exportera varor utan att behöva gå via städerna. Den hamnen har man diskuterat om, men den här Hallarumshamnen har haft något samband med det gravfält som vi flyger upp över nu, som kallas Snärket eller Store Backe. Det är delvis förstört och upplöjt, men bitar finns kvar där man kan se olika gravrester från yngre järnåldern. Här flyger vi nu in över det här området och ser snart bland annat en skeppssättning. Det var som sagt mycket större, det här gravfältet, det vet man på historiskt material. Och när man har plöjt här så har man fått fram väldigt intressanta smycken från de gravar som har blivit bortplöjda. Och för ett tag sedan så hittade man en så kallad rygglåsspänne, ett praktsmycke från, kan vi säga, 700-800-talet. Och det gjorde att det satte fart på spekulationerna igen om det här Snärket var någon väldigt viktig plats med handel, bosättning, gravar. Man har hittills dock inte hittat något djupare kulturlager i anslutning till den här Snärket, gravfältet. Men det kan hända att det ligger högre upp på land. Och de här mörka fläckarna som syns här i bild, det är delvis indikerar att det är fuktigare, men också att det är hög organisk halt, vilket kan antyda att det har funnits aktivitet här högre upp på land som har avsatt kulturlager. Vi vänder nu istället mot väster och flyger mot den stora bokskogen vid Åby. Den här bokskogen är mäktig och ganska imponerande i sluttningen ner mot havet. Det är få ställen som stora bokskogar går ner mot havet. Och vi flyger nu återigen söderut över Hallarumsviken. Det är april månad. Vattnet är väldigt klart för att sådana här mikroalger har inte börjat att blomma, så att siktdjupet är väldigt fint. Till vänster i bild så ligger Hallarums naturreservat, och här sticker ut en udde till en kupolformad ö. Och till den ön försökte en torpare bygga en stenbro i slutet på 1800-talet. Längre bort anar vi nu ön Tomtö, och här kommer först fornborgen på Tomtö, som på 4 sidor är väldigt svår att bestiga, men här i dess södra del har man byggt en mur. Vi flyger nu över Tomtö igen, och bortöver ser vi området Flagen med väldigt fina strandängar där det häckar en hel del våtmarksfåglar, till exempel rödbena, större strandpipare, tofsvipa och en hel del änder. Vi vänder nu återigen mot nordost och flyger över de här kala bergen som
formar delvis stränderna här kring Hallarumsviken. Och här är det så kallt så det är bara enstaka enar som kan ta sig ner och hitta lite jord och fukt. Där det är lite bättre förhållande, där kan det växa ekar. Och det är såna här krattekar. De har den här gråaktiga färgen nu här i april. Och så ser vi ytterligare en sån här ställe med enebuskar som klänger sig fast på bergssluttningen här. Vi flyger nu norrut igen och i fjärran så anar man igen den här Hallarumsvikens Hammarbyhamn. Man ser också österut hur grönare skogar, och det är alltså gran- och tallskogar. Mest tall i det här området, och tallen klarar ju torkan. Det är alltså stora kontraster mellan de här bergknallarna och de små dalgångar som finns mellan de här som är bördiga och har odlats länge. Men de här bergen har också betats till ganska nyligen. Kanske en 50, 60, 70 år sedan upphörde betet här, och sedan dess så försöker ekar och enebuskar och lite björk att slå rot här, men får det kärvt de år som torkan drabbar såna här ställen. Ja, vi ser igen nu i fjärran den här Hammarbyhamnen eller Hallarumshamnen, och bakom den dungen som går ner mot vattnet, det är alltså Snärket Store Backe. Till höger om Store Backe, och vi närmar oss där, så finns det strandängar som inte går att odla. Och de hålles något sådär torra bitvis, befrämjar betesväxterna genom att det finns smala små öppna diken som leder ut vattnet och dränerar de här strandängarna. Det här är ett ålderdomligt sätt att dränera med öppna diken, så det är också en intressant sak att lägga märke till här uppe vid Store Backe. Alltså precis till höger öster om Store Backe, där vid stranden, finns de här strandängarna med öppna diken.